Hallå allihopa! Nu kommer dagen då jag tänkte jag skulle börja slå. Vädret ser inte så bra ut. Vi har 2 dagar regnfritt och sen kommer 2 dagar med lite regn och sen är 2 dagar regnfritt. Men vi måste slå nu så jag kommer slå. Jag hoppas att det här regnet går över. Det är väl bara så att jag får väl lufta eller vända höet lite fler gånger. Men nu måste jag slå. Vi har inte gjort någonting mer sen sist. Jag kommer bara lyfta upp hitchkroken och så sätter jag på rotorslotten. Men det var någon som nämnde det här med draget. Att man kunde flytta draget. Ja, lyfter man den sprinten så ska man kunna flytta det här åt sidan. Så man kan använda hitchkroken. Jättebra. Jag har inte gjort något mer än detta. Så vi får liksom, vi får nöja oss med detta så länge. Sen pratades om att jag skulle ha en förlängare till det här. Ja, jag har en förlängare, men jag har faktiskt inte. Jag vet vad den är. Den ligger under bordet i verkstaden. Men jag har inte testat om den passar där för att förlänga, för att få utdraget längre. Men också en sån sak som man kanske skulle kolla, titta på. Att man skulle kunna ta bort den här. Och så använda den undre med hjälp av förlängaren. Kanske. Vi får titta på det med givetvis. Vilket som kan vara bäst. Det här är ju någonting som jag måste kolla på ganska snart och göra ordning den här, eller göra ordning. Jag ska smörja upp den och det blir efter jag har slagit, för sen är det flera dagar som det ska torka och så vidare. Jag har fått låna en kraftöverföringsaxel utav bonden Göran här i byn, så den ska sättas fast här och gås fram. Hoppas att den passar. Men nu kör vi ut, kör bort och så hoppas vi på att jag får på rotorslotten utan att den välter med mera. Vi testar. Nu ska vi se. Nej, jag kan locka dit. Så. Jaha, det är det hållet. Så. Nu ska vi se här. Nu är allting på. Nu kör vi bort.
hissa ner det, kolla så allting fungerar igen som det gjorde innan. Kolla höjden på kraftöverföringsaxeln. Smörjer upp knutarna, för det har jag inte gjort än. Så kör vi. Ja. Så, den ska ju inte vara där. Nu ska vi se om vi kan sänka ner och göra allting som vi har planerat med det här. Nu är den öppen. Nu ska vi se här då. Den ska väl vara där. Sänker vi ner. Och sen ska vi tilta. Kolla där. Och som det ser ut nu då, så ligger plattan emot. Allting ser ut att fungera som det ska. Ser här. Släde eller vad det nu ska vara, någon hasplåt av något slag. Ser ut som att det är rätt. Men det ser rätt bra ut detta. Det ser bra ut. Jag tror vi ska ligga här ungefär. Vad gör du, Bebbe? Ska du visa hur du glider? Gör det, så hämtar jag varmt i borta. Visa nu då, Bebbe, hur man gör. Åh. Fick du i ansiktet? Ja. Åh. Ska vi se här hur detta tog. Jo,
det blir ju bra det här. Ja. Nu är det bara att sätta igång. Och så kör vi. Och så slår vi upp den här vallen. Går däråt. Klar med den här vallen. Kolla. Ha? Jag har slått färdigt denna delen här. Som ni kanske såg så börjar jag ju med att köra ytterspåret. Och sen körde jag hela vägen in till mitten. Och sen tog jag ytter, alltså den yttre delen. Så jag sparade den yttre. Bara för att ja, om det händer någonting och sådär. Här kan ni se vad som har hänt med det jag sådde. Så här ser det ut. Det har kommit gräs och det har kommit rajgräs. Men nu ska jag gå upp, åka upp med traktorn. Jag ska kolla över så jag har diesel. Sen ska jag åka bort dit, bort till det andra stället, bort vid Ica. Nu är klockan 10:50. Men jag måste bli färdig idag. Nu ringde jag till bonden Göran här i byn och frågade, kan jag slå så här sent? Ja. Det är så här vi jobbar. Ja, bra. Då gör vi så. Så upp till verkstaden. Kolla dieseln om jag behöver ta en dunk och fylla på. Annars åker jag bara bort dit bort och så fortsätter vi där. Ha, jag har stannat. Jag kan inte sluta prata. Men jag har stannat 2 gånger här. För att det fastnade i roterslotten på grund utav att det spöregnade. Det var superblött. Men jag menar 2 gånger. Det hade tagit ungefär 2 timmar att slå av. 1 hektar ungefär. Jag har kört hyfsat lugnt tycker jag. Den är ju inte så stor roterslotten. Hade det varit en mycket större så det är klart att då hade det gått fortare. Men den är inte så stor. Den tar, vad är det, 1,50, 1,60 brett eller någonting. Men det har gått hur bra som helst. Och jag är jättenöjd.
kolla så vackert. Ha. Ja, nu är vi färdiga med denna delen som är här hemma och den delen mitt emot ICA som jag körde. Så nu handlar det bara egentligen om att lufta höet eller vända. Jag har ju bara en strängare. Jag har ingen eller vi har ju bara en strängare och en luftare. Jag har ingen vändare. Så min plan är att jag ska försöka använda mig utav luftaren och se om den vänder upp på gräset. Och gör den inte det så får jag ta bort skyddet på strängen och så får jag köra med den. Men det är helt underbart. Två stopp. Två enda stopp på hela eftermiddagskvällen. Helt underbart. Och här står han ju. Här står den. Och den har klarat sig gott. Hur är det med knivarna? Ja. Man kan ju slipa dem nu då en gång till om man vill. Lite findila dem. Imorgon blir det att högtryckstvätta, göra rent den. Och sen ta upp den på loftet. Jag tror vi ska ta upp den på loftet. Jag vet inte om jag ska slå av det nysådda i höst. Och då får den stå kvar här. Men jag måste i alla fall göra rent den. Måste jag göra. Nej, det känns bra. 165 har klarat detta hur bra som helst. Känns så skönt om man har hög och låg. Eller den här multipower. Och man har allting sånt som bara fungerar. Jättegott. Men tack för att ni har tittat. Dela gärna med Gud och alla människor. Och är du inte redan prenumerant så blir det. Så syns vi nästa video. Ha det gött nu.